Jag är ju inte intresserad av datorer, av teknikprylar överhuvudtaget. För mig är ju det bara ett arbetsverktyg. Det ska bara fungera. Traditionellt sett så har finansbranschen jobbat med väldigt gamla system och inte alltid med slutkundernas bästa i åtanke. Och där jobbar vi hårt med digitaliseringen för att göra det enklare för slutkunderna att få den hjälp och rådgivning de behöver. Några av de bästa aspekterna med Surface-datorerna är deras mobilitet och design framförallt. De är väldigt smidiga att ha med sig och jobba på. Det största problemet med min gamla dator var att den var tung, så det upplever jag ju verkligen som mycket bättre med den nya. Jag kan ha den i en handväska, jag kan ha den i en ryggsäck. På förmiddagen kan jag vara ute på ett kundföretag. På eftermiddagen har jag möten hemifrån, så att datorn är lätt att ta med sig är ju avgörande. Och sen så älskar jag verkligen funktionen med ansiktsigenkänning. För oss på IT-supporten så har det varit väldigt enkelt att managera dem via Intune. Och det har gjort det väldigt mycket smidigare och enklare för oss att supportera användarna. Vi har ett väldigt tätt samarbete med Microsoft och vi använder i princip alla deras tjänster. Allt ifrån hårdvara till Azure och Intune såklart. Det som gör mitt jobb roligt varje dag är att jag kan hjälpa mina anställda för att kunna leverera den bästa servicen till våra slutkunder.